Ja, då är vi tillbaka här i Pixlr igen. Och vi hade ju då lärt oss att färglägga en figur som vi hade målat för hand och skannat in i datorn. Här har vi en sådan figur som är färglagd. Oj, den hoppade till lite där. Så. Här har vi en jätte som bär på ett träd. Och den här då hade jag tänkt att jag skulle klippa in på ett fotografi. För att jag ska få den här bilden sen när den blir klar. Här har ni Stenstorpsskolan i bakgrunden här som jätten kliver över. Han har ryckt åt sig ett litet träd här. Och här har ni bilden som den är gjord. Det jag då har gjort är att jag har gått ut och tagit en bild på skolan. Jag har skrivit ut den här bilden och haft den som mall när jag har målat min figur i datorn. Det är samma sak med den här. Den är målad i tusch och inskannad i datorn. Sen har jag färglagt den på samma vis som jag gjorde när jag färglade de andra bilderna. Och sen då så har jag klippt in den här jätten i kortet. Jag ska visa lite hur det har gått till här då. Här har ni det vanliga fotografiet. Jag har tagit min jätte här som jag har. Enklaste sättet för att, här ser ni att jag har, jag ska plocka bort alla grejer jag har här. Alla lager på jätten. Här har ni bildskissen. Och så har jag då börjat att färglägga honom i lite olika grejer. Lagt på hår och så vidare. Så här har vi honom nu då. Så nu vill jag ju ta den här och kopiera över till mitt fotografi här. Men då måste jag ha alla lager nerkopierade på bakgrunden. För om jag bara tar den här och så drar över den hit, så kommer jag ju få bara min bakgrund med mig över. Och det vill jag ju inte. Tar, ångra. Så. Och tar jag ett annat lager här, lager 2 till exempel, så får jag ju bara över jättens kläder och lite annat runt omkring. Och det funkar inte. Det innebär att jag måste alltså ha ner alla lagerna till ett här. Och då kan jag gå upp på lager. Och här finns det massa lageralternativ som man kan använda när man arbetar. Och då finns det en här som heter sammanfoga alla lager. Jag trycker på den. Och helt plötsligt då så har jag fått en bild utav alltihopa. Lagren har alltså hoppat ner till bakgrunden. Och nu är det ganska enkelt för mig att ta den här. Flytta den här lagret som är bakgrunden över till mitt foto. Ja, jag tar det här lagret, drar över den dit. Och här har jag fått över min jätte då till fotografiet. Nu ser han ju inte så bra ut här för att nu är det massa vitt runt omkring. Och jag får då alltså markera det vita som är och redigera. Och här kan jag då göra massa alternativ. Jag kan vända och transformera och så vidare, men jag vill klippa ut. Klippa ut den här figuren som jag har här. Och här blev det lite kvar. Så då får vi göra samma sak igen här. Så. Och här ser ni att det blir lite vitt kvar här. Då får jag använda min shift-tangent igen. Klicka i de här områdena. Här kan man få zooma lite så man ser vad man håller på med så att man inte markerar fel. Och redigera och klipp ut. Ringen får vi ta lite här också. Så. Där har vi jätten. Sådär. Här har vi honom lite. Och nu kan man då börja rätta in honom efter hur han ska stå här lite i fotot och så vidare. Eftersom jag har honom i ett eget lager här, bakgrundslager och kopia, så kan jag flytta runt honom som jag vill. Han kan hoppa och dansa lite. Jag vill att handen ska ligga på huset här. Så. Som att han har tagit tag lite i det. Nu är det ju så här. Det här benet är ju för långt. Jag visste inte riktigt hur långt det skulle vara. Det innebär att jag kommer få klippa av lite av benet här för att det ska bli
smyga bakom huset här. Och då finns det en ganska smidig grej man kan göra. Man kan trycka på lagret och så kan man ta här. Finns det ett litet toggle layer settings, alltså det finns lite användningsområden för själva lagret. Och här finns det någonting som heter opacitet. Det är alltså hur mycket den släpper igenom. Jag kan släppa igenom bakgrunden ganska mycket på den här, ser ni. Om jag drar ner till 22% här så ser jag väldigt mycket av bakgrunden, och kan dra upp den till 100% och täcker den fullt. Om jag drar ner opaciteten lite så vet jag ju ungefär vart taket går på mitt hus. Syns ganska bra här. Och då kan jag skära av benet efter huset här för att det ska smita bakom. Då tar jag ett annat markeringsverktyg som finns här som heter lasso. Lassot kan man rita med så här och få ett område som är markerat som jag vill ha. Det finns ett lasso som man helt kan använda fritt. Och det finns också ett lasso som heter som finns här uppe som heter polygonallasso. Om man tar den så kan man trycka sig fram så här. Nu kan jag ringa in den här delen. Oj, jag var nere den andra. Så, jag har fått ett markerat område där. Jag får akta så att jag inte går in i något annat och klipper bort något annat. Kan jag höja opaciteten lite här till 100% igen. Så kan jag då klippa ut den här delen. Klipp ut. Och då försvinner den bakom. Ett ganska enkelt vis att göra det på. Och nu har jag då fått mig jättestående med foten bakom och den andra foten framför bilden. Om jag nu vill att han ska smälta in lite bättre, tar den här och jag tar mina filter. Jag tar lite Gaussian Blur. Lite oskärpa på den. Det här är lite mycket oskärpa. Jag drar ner den lite grann så här. Och så får man titta vart det passar. Lagom. Där någonstans. Vi kan ta lite mindre. Där. Så. Då smälter den in lite bättre. Om jag nu vill arbeta lite mer. Jag ska ta bort den här. Här har jag jättegärn. Så kan jag alltså lägga på lite skuggor. Efter fötter och såna här saker. Och det har vi här. Ja, jag har lagt på en liten skugga. Titta under foten. Och så trädet där. Så jag har lagt på en liten skugga för handen och det. Och hur gör jag då en skugga? Jo, det gör jag enklast så här. Jag lägger på ett lager. Lager 7 där. Tar ett penselverktyg. Jag tar en svart färg. Och så tar jag ett lagom stort penselverktyg. 150 tar vi här. Det blir alldeles lagom. Och nu om jag målar här då. På min lager 7 här så blir det väldigt, väldigt mörkt. Det blir inte jättebra. Det jag kan göra då. Det är antingen att måla så här. På min bild. Och så kan jag gå in på lager här sen. Och så kan jag ställa opaciteten på mitt lager. Så att det blir lagom mycket skugga som jag vill ha efter figuren. Det är det ena. Jag kan också göra så här. Jag står i mitt lager 7 där jag ska göra skuggan. Så finns det också opacitet på penseln här uppe. Opacitet 100% står det där. Så kan jag dra ner den till 40%. 46 blev det där. Och så kan jag måla lite. Och då ser ni att det täcker inte så mycket. Utan då får jag måla flera gånger här för att få den skuggeffekten som jag vill ha. Det som är fördelen här är också att snön kommer lysa igenom och man ser ganska bra. Och så kan jag då fortsätta med detta på de ställena där jag vill ha min skugga. Och där har min skugga och när jag är nöjd med den, ja, då låter jag den vara så här. Så kan man göra för att klippa in en egen jordbild och göra en enkel fotomanipulation.